Dag 25 av att laga mitt knä. Det har faktiskt känts väldigt bra i knät idag. Jag har varit ute en del, inte gått hur mycket som helst, men jag har varit ute och gjort grejer och det har känts väldigt bra. Jag känner att så länge jag inte gör rörelser där mitt knä är ostabilt inåt och utåt, utan jag bara rör knät fram och tillbaka, så får jag inte ont. Men jag började i alla fall med släde, jag drog släde. Och sen så gjorde jag, när jag kom hem sen från gymmet, så gjorde jag step-ups. Och det kändes mycket bättre. Jag kan inte göra hur mycket som helst än, för det sätter väldigt mycket press på de interna strukturerna i knät. Till exempel menisk då. Och sånt tar lång tid att läka. Men det kändes bättre. Och efter det så gjorde jag lite flossing. Och den här voodoo-flossen då, det ser ut som att jag gör det väldigt fort. Och om jag har skadat mig, hur kan jag göra det så fort? Jo, men den stabiliserar väldigt åt sidan. Så när jag har på den och jag är längst ner i CC-squatten liksom. Så, eller ja, Russian bounce eller vad man nu kallar det. Så jag får inte ont där. Det är mest när jag är halvvägs uppe och liksom pressar. Så då brukar jag hjälpa till med händerna. Men idag kändes det ännu bättre faktiskt.